scaled bubble seen in a 3 mm shot. Cursor volume scaled avrundat til hela kubikcentimeter. Ok. Då har vi, om vi bara vill ha skalet, volym på skalet, så vi måste ha först volym av skalet. Då måste vi ha volym med skal. Och sen tar vi bort skalet. Då har vi bara utan skal. De två behöver vi veta. Så vi ska räkna först med skal. Jag skulle kunna göra här först då. Volym med skal. Då har vi, det är ju en klot, så har vi radien upphöjt till 3. Multiplicerar med pi 4 gånger och sen dividerar vi med 3. Och nu ska vi titta med radien med skal. Så vi har, vi ska ha 9,2. 4 multiplicerar med 9,2 dividerar med 2. Diameter är ju 9,2 centimeter. Och radien måste vara 4,6 cm. Så det här är ju 4,6, det är inte 9. 4,6 cm. Och sen har vi upphöjt till 3. Det blir så här med pi genom 3. Och då om vi skulle räkna den 4,6 till 3 multiplicera med 4 så får vi 389,344 pi genom 3. Det kan vi göra den än så länge sådär. Och sen vi har bi utan skal. Då har vi diameter på den här nu. Så tar vi bort 3 mm varje sida. Då har vi eller, hela runt om man säger så. Så diameter måste vara, vi har 1 mm. Oj, vad händer med min dator? Det är så seg. Det är 0,1 cm då. Då om vi har 6 mm, då har vi 0,6 cm. Så har vi, om vi tar bort 0,6 där så har vi 8,6, därför vi har 9,2 där. Så radien är ju 4,3 cm. Så vi gör likadant här. 4 multiplicerar med 4,3 centimeter upphöjt till 3 multiplicerar med pi genom 3. Och då får vi 4,3 upphöjt till 3 multiplicerar med 4. Så har vi 318,028 pi genom 3 kubikcentimeter båda. Nu ska vi titta på volym av skal. Då har vi 389,344 pi genom 3. Så det är med 318,028 genom 3. Så 389. Ja, jag skulle ha
300 ordinio, comma 300 fortifiera, multiplicare med i, dividere e sottrarre med, parentesi, 300 ordon, comma 028, ma io vi lembro di più. Gonger pi dividere med 3. Så har vi, och vi skulle avrunda till hela kubikcentimeter, så har vi 74, 68, så har vi skriver här uppe svar. Då har vi 75 kubikcentimeter.